Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Tisdagens träning i Löfbergs Arena var intensiv för Färjestad. Laget satsar nu allt på att klara sig direkt till kvartsfinalspelet i slutspelet. Och den sista matchen mot Växjö kan bli helt avgörande om laget hamnar över eller under topp 6-strecket. Och den nya tränaren Thomas Mitell, han har nu haft hand om laget i snart en månad. Jo, men det var bra tycker jag. Hektiskt kan man lugnt säga. Jag tycker ändå att vi tar steg varje dag som vi har pratat om med spelarna och att vi blir lite bättre varje dag. Så att jag gillar strukturen utan puck har vi rättat till tycker jag och det ser mycket bättre ut och det ger oss någon form av trygghet i spelet och att vi kan vinna matcher även om vi inte spelar perfekt. Du blev ju entledigad i Chicago Blackhawks här i oktober-november någon gång där. Hur mycket SHL såg du här innan du hoppade på det här? Jo, men man såg ju en del, absolut. Och sen blir det ju att man i den ligan man jobbar följer man ju extra mycket. Så att, men definitivt, sen det hände och sen jag kom hem till Sverige har man ju sett ganska mycket så. Mm, och det var en fredag du fick jobb och så lördag på direkt och direkt i vinst emot Frölunda. Hur har du tänkt där? Nej, men som sagt, det var ju snabba puckar där den fredag lördagen och sen fick vi en bra start. Och sen tycker jag att vi har, som jag sa innan, att vi har tagit kliv hela tiden och det är inte perfekt. Och vi har bara jobbat 3-4 veckor ihop, jag och spelarna och staben, så att det är inte, allt blir ju inte perfekt på den korta tiden, om det någonsin blir det. Så att, men vi tar steg i rätt riktning, definitivt, och det tror jag både spelarna och fans känner. Så att vi är på rätt spår. Du tog över laget här, det är ju inte direkt så att du vänt upp och ner på det, utan du har ungefär kört på samma till att börja med. Ja, men jag tycker att vi har ju tre lines som ledda av OS-centrarna på något sätt. Som det, sen är det klart att det går att flytta runt spelare ytterforwards och lite sådär, och det har vi väl gjort lite grann. Itzel var inne och spelade center lite grann, vi flyttade Linkan ihop med Lillis och lite sådär. Så att, lite små grejer har vi gjort, men jag tycker att på något sätt så har det sett ganska bra ut och ibland handlar det mer om intensitet och spela som ett lag än exakt vilka line-kombinationer man sätter ihop. Jag misstänker att det med lägsta nivån är någonting som du har jobbat med och det, ni sitter inte fast ofta nu som ni gjorde ett tag. Nej, men jag tycker ifrån jag jämför med det jag såg på video så tycker jag att det är ett steg i rätt riktning och framförallt i spelet utan puck att vi blir inte fast lika mycket i egen zon, mitt zon är bättre och att det också ger oss mer puck och lite lättare lägen att spela ur. Så att det är på rätt väg som sagt. Jag såg på träningen här nu, det var en liten annan djungel än jag sett tidigare. Det är bra intensitet. Ja, och det vill jag ju ha. Och det kommer jag vilja ha alltid när jag tränar. På något sätt så är det ju så vi vill spela sen. Så att det har varit lite mer fart tror jag. Lite mer åkningar och de är lite trötta ibland. Vilket inte skadar heller. Så att det är väl en vardag ni kommer få se oftare. En riktig tävling hela tiden och framför mål och vinna de där puckarna. Ja, och vi pratade faktiskt innan vi gick ut idag om just det här med att göra mål på träning. Oavsett om det är första övningen eller sista övningen, att vi behöver vara lite skarpare i det. Jag tycker speciellt mot topplagen så man får inte så många lägen och det blir ofta inga stora lägen utan det blir returer och sådana bitar som vi behöver förbättra för att slå ut topplag i framtiden. Du är inte den första tränaren som har stått här, men den första rajtaren. Ja, så är det ju. Det har varit några här, men de kanske är läftare hela bunten. Det har du bättre koll på än mig, höll jag på att säga. Vad tänker du här nu om framtiden? Det är ju huvudrätten kvar nu. Ja, men vi ser fram emot torsdag till att börja med. Se till att spöa Växjö och bli i topp 6 och sätta oss i ett så bra läge vi kan. Vi har ju jagat i kapp x antal poäng på de lagen ovanför, men nu är det slut på matcher så nu måste vi vinna på torsdag. Och sen oavsett vad som händer efter det så ser vi fram emot det och det är ju den bästa delen på säsongen. Det känns ju här med till exempel de här tre centrarna som du har, OS-centrar och ett erfaret lag, att den här djungeln som blir här nu i slutspelet kan passa er ganska bra. Ja, men det tror jag och det känns som att vi har som sagt blivit bättre och bättre i att hålla ihop spelet och spela som ett lag och visat på bättre tålamod tycker jag i spelet och spelat lite mer vuxet eller seniormässigt och att på något sätt vi kan inte bara ta pucken när vi tycker att det passar utan man får se till att tvinga in motståndarna i dåliga lägen och sen vinna puck. Så att det tycker jag har varit ett stort framsteg och jag tyckte mot Timrå att det ledde också till offensiv. Vi gjorde 6 mål bägge matcherna och jag tyckte ändå vi höll ihop spelet bra.
Det kändes tempostarkt ut också. Ja, jag tycker som sagt det är något vi har tryckt på. Jag tycker intensiteten speciellt från forwards är ju märkbart bättre och det behövs i dagens hockey och gillar man inte det då får man spela division 3 i Österrike eller något. Vad säger du sen den veckan för ett SM-slutspel? Nej men det känns bra. Kul, det är roligt att dra igång och först har vi en match att vinna på torsdag för att sätta oss i en bra sits inför slutspelet och förhoppningsvis gå direkt in i kvartsfinal. Men jag tycker det är bra go i laget och bra träningar idag så det känns bra. Leder du poängligan laget också? Ja, jo, men det har trillat in lite poäng på slutet och ja, men jag tycker jag är väl nöjd med min säsong överlag. Känns som jag har haft en rätt hög lägstanivå och försökt hålla mig där och sen har det trillat in lite fler poäng än vanligt så det är alltid kul. Spelar lite olika konstellationer och sådär, men ni känner varandra rätt bra, det här gänget framåt. Ja, jag menar, de flesta har man ju spelat med förut. Jag tror Åsa kan vara den som jag spelar minst med. Och nu tycker vi ändå har hittat fram bra vi tre på så här kort tid också. Så det finns mer att ta av, men det känns fortfarande som att vi har något bra på gång. Du är ju med och väldigt, väldigt ung Färjestad vann senast. Och så här, du vet vad det handlar om i slutspelet. Vad tänker du om slutspelet? Nej men det är klart att vi måste uppnå en våra speciella detaljerna och kampen och det är väl det ett slutspel handlar om. Men som sagt först ska vi sätta oss i en bra sits här genom att vinna på torsdag. Och Tull Landström tillbaka här i Färjestad som en annan spelare. Ja, det kan man ju tycka. Nej men jag vill utvecklas absolut väldigt mycket sen jag var här sist. Det är kul att vara tillbaka så det är kul att spela hockey här. Vad säger du om den här tiden du har varit här? Ja, det har varit kul. Vi har tuggat igång rätt duktigt här på slutet och jag tycker även de matcherna vi har förlorat har vi gjort mycket bra saker. Så ja, vi måste göra ett bra match här på torsdag, men jag tror vi går in med en bra mentalitet och vi är väl förberedda för det som komma skall. De tittar ju på, från alla håll på den och yngre, man kanske inte hade defensiven riktigt nu, men nu vill alla ha dig. Ja, absolut, med att jag har mer orken att jobba både defensivt och offensivt. Det är väl den största biten. Men jag tycker jag har utvecklat mitt offensiva spel också de senaste åren. Så det är inte bara defensiven som har utvecklats. Härligt att komma hit och ha den här stunden kvar huvudrätt när på slutet. Ja, absolut. Det är det man spelar för hela säsongen. Det första är en startsträcka och det är nu det roliga kommer. Så jag är förväntansfull. Mm. Vad känner du efter den här tiden? Vart ligger ni? Vad kan ni göra? Nej, det är bara att fortsätta bygga på det vi håller på att bygga på just nu. Om vi fortsätter bygga på det hela tiden så kommer vi gå längre och längre och vi kommer bli starkare och starkare så jag tror vi kan bli livsfarliga här. Bra tryck i träningen var också. Ja, verkligen. Alla är på tårna och alla är påkopplade så det är kul att se. Roligt att det är lite skörare den här säsongen. Verkligen. Väldigt kul. Ja, Jakob de la Rose, en till träning här under den här vintern. Ja, nej, jag tyckte det var bra tryck på både träningen igår och idag. Vi får en liten träningsvecka här och framöver kommer det bli väldigt tajt med matcher så det är bra att få köra igenom lite. Mm, du har spelat mycket matcher och mycket tid den här säsongen. Ja, det har blivit en hel del. Det har varit skönt att få varit hyfsat skadefri också för i princip hela säsongen så det är bara att peppa hoppas att jag håller i också. Men det är klart att det är kul att få spela mycket och ofta. Det har varit en rätt så tuff vinter för Färjestad ändå. Ja, det har väl varit lite upp och ner. Men jag tycker som det har sett ut nu på slutet, det är där vi ska ta med oss och det är så vi ska spela. Och ja, spelar vi som vi har gjort på slutet och som vi ska så är vi svåra att slå. Mm. Och när det här slutspelet, det känns ju som att det kommer passa dig utmärkt. Ja, nej, men det är klart att det är extra kul när det är tuffa, tajta matcher och det verkligen gäller någonting. Så då älskar jag att spela. Det här med att vara från Arvika och spela Färjestad, det är stort? Ja, absolut. Det är liksom, jag har sett mycket Färjestad-matcher som yngre. Och det är såklart alltid mycket folk som man känner här på läktarna varje match och familj och vänner, så det är extra kul. Sista delen av säsongen och slutspelet här, vad tänker du, vart ligger ni? Vad kan vi förvänta oss? Nej, först och främst här nu på torsdag så har vi en otroligt viktig match mot Växjö där vi ska försöka ta oss direkt till kvartsfinal. Så det är där vårt fokus ligger just nu. Sen får vi ta det efter det och se vilka vi får möta och när vi ska spela. Så det, just nu är fullt fokus på Växjö på torsdag.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.